Och än så länge har vi inte hunnit känna så mycket på den. Utan vi kommer ju sen, nu är vi lite chockade allihop. Ja, eller hur? Ja, jag tror att alla sex. Det känns som att chocken kommer sent. Och ni kommer få reaktioner på det här. Det kommer vi också få. Vi är lite vanare kanske. Vi har gjort ett par gånger. Kanske inte just precis så här. Men då kommer vi väl inte blanda in dem i... Så ni inte förlorar er ansikte med när jag är där ute. Bland ungarna. Men jag är lite orolig för vi. Ola ska vara med oss om vi ska fortsätta med i 3 dagar till. I Rinkeby, ska jag fortsätta spela in i 2 dagar till? Det som skett idag, det kommer inte att komma så ihåg av ett verk. Nej, men det var ju det. Fokuset har inte varit på dig, fokus har ju varit på Mona. Ja, precis. Men det var ju han med paraplyet var ju på mig rätt mycket. Ja, sluta filma, han hotar ju honom där. Vill du ha kvar ett jobb? Alltså så hotfullt, jag har varit med ganska mycket grejer. Alltså... Och jag tvingades ju stänga av kameran också. Det var, jag vet inte om det var han, det var någon som kikade. Men fick du när han spottade på? Jag vill inte ljuga fram, jag filmar. För jag, det får man ju vänta emot sen. Ja, men det är ju lagligt liksom. Så. Jag sa jag filmar inte, då tittade han ner och så såg han att kameran rullade. Han var ju pillad på den. Men, då var jag tvungen att slå av. Och den här lilla vispen med så långa ben. Alltså, kommer där och ska försöka vara upp... Alltså, men du vet, det är obehagligt, de triggar ju varandra något fruktansvärt där. Alltså det var ju som att det bara stegrades av... Men det var en kille faktiskt som försökte lugna dem. Ja, men han pratade med mig. Han sa så här, men låt henne vara. Lätt hon är somalisk tjej. Han sa någonting, varför kan hon inte få bli kristen, skit i henne någonting? Ja, precis. Han sa det, men låt henne vara. Och så sa han, men du, hon är ju våran syster, sa han. Ja, det blir det värsta mellan dem. De skrek så att, får jag ställa frågor? Det blir nästan lite småkomiskt innan det här då. Mm. Alltså, du säger att jag ska ställa frågan, men jag hör ju ingenting för ni gapar och skriker i munnen på varandra. Mm. Alltså. Men sen när du frågade, men varför vi inte får vara här? Och då sa han, ja, vad gör du här? Du vill ha problem, här är Rinkeby. Och jag sa, men Rinkeby i Sverige? Nej, det är inte Sverige. Nej, vi är inte Sverige. Säger han då. Men, ja. Det är på något sätt att det här är var område vi bestämmer. Jag kände också den här i Hammarkullen, när jag var i Hammarkullen och pratade med några där och ställde de frågorna. Och jag visste de här religiösa killarna var jag ställde frågan. Men jag har rätt att klä mig som jag vill. Nu måste jag faktiskt fråga en praktisk fråga. Kan ni det här så att jag inte tappar det här inspelade materialet? För jag hade den på, jag hade inte kameran på, jag hade ju bara sån här röstmemo. Ja, det var synd. Nej, det var meningen. Ja, men det var synd när de kastade äggor här på bilen. Fast jag filmar ju det nu bak i bilen. Jag filmar ju hela färden i bilen nu. Ja, då filmar du? Ja. Ja, ja, okej. Okay. När skulle du försvinna? Rullar du fortfarande? Nej, det gör jag inte. Rör så lite som möjligt. Ja, rör så lite som möjligt. Jag vill in... Oh, gud. För det här får vi inte på. Vad händer nu? Nej, det blir inga... De har koll på Mona, men inte på mig. Nej, jag tror att det området. Vi ska inte röra oss i det området den här veckan. Nej. Vi rör oss inte mer i Rinkeby och Tensta. Och vill ni röra någon annanstans för att diskutera det. Jag tror inte att det är lämpligt i hela Järvaområdet att du är igen Mona. Nej, för det är det som... Ja, men nu har vi fått Mona-effekten på något sätt. Så jag tror inte att det är lämpligt överhuvudtaget. Att inte lämpligt vadå? Att du är med i produktionen i Järva, det här området. Åh, nej, nej, det är inte bra. Nej, men nu har vi ju hemskt fått Mona-effekten. Ja. Mm. Och jag tror inte att det var den generella, den stora gruppens syfte var att skada er, att skrämma bort oss. Problemet är ju att det kan finnas individer i den här gruppen som inte riktigt fattar det. Det kan finnas individer som har en annan agenda, som vill hävda sig lite extra. Du pratade om att spela i vink där. Han kanske gör lite mer än man borde. Ett slag, en sten, vad som helst. Så det var en farlig situation. Men jag tycker det gick bra efter omständigheterna. Jag tycker att vi skulle hålla oss på torget. Vi skulle stanna på torget och vi skulle inte gått fram och intervjuat ungdomar. Ni två tillsammans som vi pratade om innan. Men nu blev det så. Och då får vi det gick inte att undvika, de gapar ju efter mig. Jag tänkte att det kunde nu varit en chans att få... Jag hade svårt att stoppa mig själv. Jag hade känts konstigt om jag hade stoppat mig själv. Att inte fånga upp det. Vi har ett olika perspektiv. Ja, du tänker produktion, jag tänker säkerhet. Ja. Och utifrån det perspektivet... För det var så oprovocerat. Vi hade ju liksom... Men jag gjorde ingenting. Det var så perfekt därför att hade vi fått till ett snack där. Och så, de hade ju kunnat få vara arga. Ja. Men det är det som är grejen i områden som Rinkeby. Och det är ju att man häller inte lite vatten. Man vänder kannan upp och ner på en gång. Sen tolkar man upp det istället.
Och sen så, för det går fort, det går jättefort. Nu kanske man kan få en känsla för hur alla upploppen har startat och polisen har gjort saker. Ja, jag såg det. Jag ville bli utrikesskådare en gång när jag var liten. För åker ni upp nu och frågar vad SVT gjorde uppe med Mona, då kommer ni höra en version som är så stor. Ja. Hur ni har trakasserat folk och Mona har fått gå till sådant torgtal säkerligen. Jag hör ju också när inslaget är klart, vi ska ju ha flera delar i detta. Mm. Inslaget är inte bara det här. Att vi... Ja, det är väl effektfullt att ta med sig Mona till förorten och skapa lite reaktioner. Jag hör ju de rösterna som kommer komma också. Mm. Icke desto mindre så är de där. Ja, men vi har ju yttrandefrihet. Var nej, är ju, jag det? Det står ju inte för någonting annat än att det står för sig. Det är ju en pusselbit i den större bilden. Mm. Och mer än så ska man inte behandla det, varken mer än mindre. Men ni var följsamma när vi gick in. Ni följde med. Ni gjorde som vi sa. Och den biten var bra. Och vi kom utifrån helt enkelt allihopa. Var ni lite oroliga där ett tag? Ja, det är klart. Alltså, det blir man ju alltid när det drar igång. Mm. Jag tror aldrig att det var någon fara för våra liv. Så det gjorde jag inte. Men det är klart att man blir orolig. Vad säger ni, Eva? Hårt därför. Jo, men det som är en fördel. Vi märker ju ganska fort att nu kan det gå åt andra hållet. Och det då vi flaggar väldigt tidigt. I alla fall inte ni märker det, men vi märkte ju att det här kan gå. För när ni stod till, jag registrerade någon om vi stod i telefon och tänkte, jag måste ha koll på er. Ja, då pratade han med mig. Ja, för det var det, för jag kände att något var lite så här. Men jag tror när de kom vid bilen innan jag gick in, jag tror att jag tryckte larmet för jag var så himla nervös. Fick ni det? Här är en av situationerna jag var äldre. Jag tryckte det för kort tid. Jag tryckte, och så släppte jag fram. Nej, jag ska inte trycka när jag sitter i bilen. Så jag kastade bort telefonen från mig. För jag tror att jag tryckte på så här på något sätt. För jag var så rädd. Uff. Men vi har ju varit i diskussion med de flesta av dem här när vi har jobbat tidigare. Och det är sånt som glöms bort dagen efter. En vecka senare. Det har hänt förut. Och de tänker på gott och ont om Mona. Men du är ju redan kontroversiell. Ja. De tänker ju Mona. De tänker inte Ulrika henne. Nej. Och oss. Vi ingår ju på något sätt i det vi gör ändå. Så. Det blir det som att man tar ställning för idéns värld kanske. Och det är det som är så konstigt när jag förra gången, för det var en vecka sedan, jag var där med den här amerikanska dokumentär och killarna, men vi frågade, men det är ju Sverige. Jag har rätt att röra på mig och prata om demokrati och yttrandefrihet, och det var det jag ville göra, Folket Hus, men jag fick inte. Ja, men jag tycker då, nästan, förlåt mig. Och så kommer de och säger nej. Här är Rinkeby, här, du har kränkt våran profet, du får inte komma. Mm. Ser du att det finns ingen yttrandefrihet då om jag inte kan yttra mig om Mohammed och islam? Men jag tycker kombinationen av det här och det vi faktiskt fick via enkäten, om man säger, är inte så dumt, faktiskt. Vi fick ju några bra röster från män där, faktiskt. Bara grönsakshandlaren som, det gör ingenting att han inte vill vara med i bild, faktiskt. Han är bott i 30-35 år och han är muslim själv. Han säger ju det, att han tycker att det är som ett Saudiarabien, tycker han att det har blivit på många sätt. Men sen har vi andra som var ännu mer nyanserade och som någon, ja. Såg du, det var så många som var så här täckta som gick fram på bilen. Mm. Jag tänkte, stacka. Usch. Hemskt. Ja, får jag nu? Konstig upplevelse. Jag har inte käkat lunch. Herregud. Och ändå har vi en intervju kvar. Ja. Var det intervju någonstans? Ja, egentligen är det ju... Det tar ju inte lång stund. Vi kan ta en liten stund. Egentligen har jag ju 3-4 frågor. Rakt upp. Var som helst utomhus. Okej, var här var är det? Var bor personen då som ska? Det är Mona. Ja, ni ska nu. Ja, och den då tycker jag vi tar den en bit in mot stan. Ja. Åker bara till en parkbänk någonstans. Skulle vi kunna ta den närheten och såna så att jag inte missar min son? Eller någonstans? Ja, visst. Om jag ändå ska in. Är det okej, eller? Ja. Jag kan ta det. Vilken dag. Verkligen. Men de blir aldrig misstänksamma mot er. Ja, alltså de vet alltså de här vet vilka vi är, ja. Och Ola också, så att nej, blickarna var ju mot er, men som jag sa, det är väldigt långt till att de skulle göra något
hotfullt. De var ju runt omkring oss när ni gick bort, så var de ju överallt. Om vi inte hade fått iväg bilen i tid, vad hade hänt då? Nu skulle de ju slå massa ägg och... på bilen. Ja, slå och sparka bilen. Men du får kolla bilen. Jag tror att den har fått en skada lite. De sparkar ju så hårt. Jag var faktiskt riktigt rädd där. Jag kunde se spegeln så sprack bara buff så där framför mig ibland. Jag var, fick konstig bild i huvudet. Mm. Och ni kommer ju, när chocken släpper sen, ni kommer ju få känna av det här. Ni är alla säkert med tanke på vad ni gör och vad ni har för reaktioner innan. Det kommer komma. Det ska vara så. Oavsett hur du kommer, oavsett hur ni mår. Bättre, sämre, äggade eller deprimerade. Utan, men det är viktigt att ni håller koll så att det inte släpper. Så att det släpper. Det måste rinna ur kroppen på någon vecka eller två också. Det tar lite tid att bearbeta sånt här. Prata med folk. Var medvetna om att kroppen inte funkar som den ska kanske. Acceptera det. Släpper det inte. Prata med företagshälsovård så att de ger det stödet ni faktiskt kan behöva då. För det här är allvarliga grejer. Nu gäller det att ta hand om sig själv. Situationen blir inte värre än vad den har varit, men era hjärna kan få för sig att den är det. Och börja spela i spel och gör att ni mår rätt dåligt. Mm. Och ni har möjlighet att få hjälp via SVT. Man vill inte börja noja liksom. Nej, du kommer nog noja att ha nu. Det kommer någon vecka eller två. Men det är viktigt att det börjar avta. Du ska tillbaka till normala människor. Mm. Och det kommer ta lite tid. Men prata gärna med kollegor och... Nu kan man nästan känna sig så här lite konstigt och bedöva, alltså avtrubba bara. Men det kommer ju släppa. Det är ju en del av det. Det är för att vi ska kunna hantera det när det väl smäller. Ja, men det är hemskt. Alltså. Fruktansvärt. Fruktansvärt. Det går ju också på avtrubbar just nu. Det går ju också få lite reaktioner. Jag är helt övertygad. Vad kan det bli för reaktioner? Allt möjligt. Vad har man varit med om? Man kan inte sova. Man sover alldeles för mycket. Man kan inte äta. Jag har redan problem att sova. Alltså det kan ju ta vilka uttryck som helst. Allting som inte är normala du. Mm. Är ju generellt efter sån här grej en stressreaktion. Mm. Allting som du inte brukar vara. Vare sig positivt eller negativt. Det är ju någon form av stressreaktion. Mm. Hyperaktiv. Tycker att du får mycket gjort på jobbet. Men det är ju för att du hjärnan är helt stissig. Mm. Så att ta vara på det och håll koll på det. Så att det inte blir en negativ resa. Och produktionen ska ni såklart göra klart. Men jag tycker vi håller oss ifrån Rinkeby-Tensta. Inför nästa då, imorgon, han bor ju i Järva, pappan. Mm. Nu har jag faktiskt fortfarande inte hört av dem idag, så jag hoppas inte vi missar den, för det är ju en väldigt viktig intervju. Var bor han i Rinkeby-Tensta? Ja, det är det jag inte exakt vet än, men vi kan ju vänta någon dag. Jag kan skjuta fram det till åtminstone onsdag, eller det värsta var för att han kanske kommer in till stan. Och... ja, kan ta någon annanstans. Eller byta en annan förort, det behöver ju... ja, vi kan ta någon annanstans. Vi behöver inte tala om att det är Rinkeby hela tiden heller. Nej. Ja, men det kanske går att lösa så. Ja, jag tror att det är ett bättre alternativ. Men inför nästa, för vi kommer ju röra oss mer, vi behöver ju röra oss i fler förorter då. Mm. Men då är ju inte Mona med. Nej, och då kommer det vara något helt annat. Ja. Det blir lugnt. Du kommer folk att vilja prata med dig. Jag tycker att vi var ute då, där du och jag, gick på torget. De ser ju inte jätteintresserade ut av att få prata. Nej. Så. Men det är ju färd där i sträcker sig. Ja. Och kanske lite, jag försöker vara väldigt ödmjuk och respektfull. Och jag förstår att de inte vill ta mig hand. Men jag jobbar ganska mycket från Indien och vet ändå hur man kan möta män. Så. Men ja. Så det känns väl ändå rätt så hoppfullt. Mm. Ja, men det tror jag kommer att gå bra.